Ska man med fiska? Var ska man fiska? Ja, det är ju frågan. Och ska man ha fiskekort, magnetfiskekort? Så river vi oss iväg. Och nu är det inte långt kvar. Nu blir det magnetfiske. Får vi se om det nappar? Eller om det inte nappar? Det vet man inte. Det är så mycket man inte vet. Man ska se det, så flyttar magneten om man tar fast fort. Och det kanske inte så lätt under vattnet. Första nattet med magneten lite, inte så här hundraprocentigt. Tålamod, Kat Karlsson. Tålamod, Kat Karlsson. Bra väder är precis, men det är bara bra. Bara bra. För min mentala utveckling. Så prova fiska lite ner i det sista. Det verkar vara ett riktigt dumparhål. Det är något under ytan. Det är något under ytan. Nu börjar jag verkligen gilla det med magnetfisk. Vad ska man fiska upp som överträffar? Med bullens fisk. Ja, det är nästan så jag skulle vilja ta hem den här. Det kanske kommer någon mer magnetfisk.